Hej, jag heter Katarina Wenstam och jag står här med min nya bok Pojken under bron som är nya delen i serien om Alex Skarp och hennes kompisar Bianca och Charlie. Den här boken tar sin början på en fest på Kungsholmen som slutar i katastrof och berättar också om hur Alex och hennes kompisar hjälper polisen att lösa det här fallet.